tillbaka till min kanal. Jag heter Sofie för er som är nya här. Jag tänkte visa upp de böckerna som jag köpte på bokrean i år. Jag handlar inte så här jättemycket romaner och sånt på bokrean, för jag är en pocketperson och kommer alltid vara en pocketperson. Jag vet att författare tjänar bättre på inbundna böcker, och vill man verkligen stötta en av sin favoritförfattare så ska man köpa inbundna böcker. Men jag drömmer om ett bibliotek med bara pocketböcker i vårt framtida hus. Och när jag ändå är inne på framtiden så kunde jag inte låta bli att köpa de här. Odla ätbart, odla i pallkrage och växthus. Det är också en av mina drömmar, att ha en lagom ha en lagom stor trädgård som vi kan odla mycket ätbart i. Dels för miljön och dels för att jag tycker att det är kul att odla. Sen vill jag också resa en hel del. Och för de som känner mig vet att jag gillar övernaturligt och spöken och såna. Så jag köpte Mytomspunna platser. Och jag har redan läst en del i den, och ja, hade jag haft pengar så hade vi stuckit nu. Och hade jag haft massa pengar så hade vi definitivt först stuckit till något varmt ställe de två närmaste veckorna. För nu saknar jag solen. Sen köpte jag även den här. För jag tänkte det kan vara kul att kunna göra lite roliga frisyrer till midsommar och andra firanden. Och sen köpte jag även den här, del 2 i den här serien. På svenska finns inte de här i pocket än. Men jag köpte första delen förra året och nu har jag köpt andra delen. Sen ska jag köpa tredje delen, så har jag hela trilogin, så kan jag läsa den sen. Sen köpte jag även den här. Eftersom att jag fick en smoothie-mixer utav Anton i Alla hjärtans dag-present. Och jag behöver inspiration. För jag har inte lyckats göra några goda smoothies. När jag har försökt på egen hand. Så, och min favorit är den här. Jag har testat några. Min favorit är jordgubb och chili. De som känner mig kommer att säga nej. Men det är ingen som är förvånad över att jag vill ha chili i någonting. Men jordgubb och chili i smoothien, den var riktigt god. Så den rekommenderar jag. Och när vi ändå går på det hälsosamma spåret så min PT som jag hade förra året, Kalle, han sa att jag var tvungen att äta, eller tvungen, han rekommenderade att jag skulle äta mer protein och till frukost och planera mina måltider bättre. Så därför köpte jag den här. Men det dåliga vädret får mig på sån här taskigt humör, och då blir jag sugen på skräpmat och godis och skit. Så jag har inte riktigt kommit igång med den nyttiga delen än. Det blev inte så jättemånga böcker på bokrean för min del. Just för att många böcker har jag redan. Surprise, surprise. Men jag köpte även den här. För jag vet inte hur jag ska göra med min boktrilogi. Om det ska bli tredje boken som utspelar sig på 1700-talet. Eller om det ska bli en helt ny serie som har koppling till den första serien. Eftersom att jag snart har skrivit klart bok 1 och den inte riktigt höll planeringen.
Så tänkte jag... Jag får se hur det går helt enkelt med bok två. Om det blir en bok tre innan jag tar tag i och lär mig allt om 1700-talet. Jag har den som är tidigare. Det är därför jag köpte den här i år. Sen köpte jag även den här som är... Det här är historien om 1700-talets mest omtalade, avskydda och beundrade par. Så det var alla böcker jag köpte på bokrean. Om du gillar den här videon, ge den en tumme upp. Följ mig gärna och glöm inte trycka på den lilla klockan. Ja. Hej då!